Jag heter Anders Wendler och jag är bryggmästare här på Nya Carnegiebryggeriet i Hammarby Sjöstad. Vårt bryggeri ligger i Lumafabriken. Det är Kooperativa förbundets gamla lampfabrik från 20-talet. Och just det här huset där bryggeriet ligger i är byggt runt 40. Skönt ställe att ha ett bryggeri på. Det viktigaste med att vara bryggmästare egentligen, på alla fall på sån här litet bryggeri, det är att se till att alla har kul och få ut det bästa av dem som vi jobbar tillsammans med. Ha riktigt roligt ihop och sen då se till att vi är så noggranna som vi vill vara för att få den här kvaliteten och goda ölen. Tjenare! Välkommen! Trevligt! Kul att se dig! Tackar! Jag heter Lennart Arnemyr och är bryggmästare på Åbro Bryggeri i Vimmerby. Hur det märks att Åbro Bryggeri har bryggt öl i 100 år. Jo, där har generationer och generationer har jobbat och utvecklat ölet och utrustning, jäsningsteknik med mera. Och har de smakerna som vi har nu på Åbro. Anders Wendler känner jag sedan 20 år tillbaka. Och där är från Bryggmästarföreningen. Vi har våra möten, vi har haft eller har våra kontakter, tekniska utbyten. Och han är också en trevlig person. Hur många gånger jag var det här? Det måste vara den tredje gången. Tredje gången du var här. Du har varit här lite olika rundor. Ja, visst. Det har varit kul. Men det är ju rättvist, vi har varit tre gånger hos dig. Så att det är ja, inte mer än rätt. Ja. Den här är lite speciell, omrören här. Den var speciell. Den var väldigt speciell och den funkar skitbra. Jag har varit lite nervös när jag såg den först. Konkurrenter mellan bryggerierna, det är vi inte tekniskt sett. Utan det får säljarna konkurrera med varandra. Vi bryggmästare på Sveriges Bryggeri, vi har vårt tekniska seminarium och vi kan utbyta erfarenheter. Så det tror jag vi är unika i den branschen. En god öl är rätt öl vid rätt tillfälle. Det kan inte alltid vara samma öl. Det kan vara en fantastisk ofiltrerad lager direkt från tanken här ute på bryggeriet. Men det kan också vara en väldigt avancerad ekfatslagrad historia till rätt sorts mat. Men det kan också vara en burk lageröl, vilken som helst. En perfekt eftermiddag när man har klippt gräset. Så det går inte riktigt att svara på vad den perfekta, godaste ölen är. Att det växer upp många små bryggerier i Sverige, det tycker jag är jättebra och jättekul. För det gagnar både oss stora och de mindre. Man höjer ölkulturen, folk pratar mer om öl, det startas ölklubbar, det är kul. Jag brukar säga som så att en god öl är också när man tar en klunk öl, man känner smaken i 15-20 sekunder och sen klingar den av efter det och sen kan man ta en klunk till. Man ska besöka ett bryggeri på ölets dag och smaka allt gott som finns. Och här kommer vi ha rundvandringen, rundvisningen av bryggeriet. Och vi kommer att ha en barbecuefest. Och vi kommer att brygga en specialöl som kommer passa väldigt, väldigt bra till det. Så bara det anledningen nog att komma. Du ska besöka Åbro bryggeri på ölets dag. Där får du en guidning för ölets väg. Provsmaka våra drycker, se utrustning, nyinvesteringar och träffa andra intresserade personer.